Videoblogg idag. För att jag ska fara snart. Har inte tid att skriva. Och jag har inte tid att lägga in några bilder. Inte för att jag har så mycket nya bilder, men ja. Jag hade lite bilder från restaurangen vi var förra veckan. Med Amish. Typ, hur ska man förklara det? Jag vet inte om ni såg videon eller inte, men ja, men det är typ jättekristna. Liksom det är en typ religion där de följer, liksom Bibeln är deras lag i princip. Inte alls, eller liksom mycket mer strikt än vad kristendomen är. Så de lever och de får inte använda elektricitet. Ja, men typ nolllyx. De har fortfarande häst och vagn. Ja, men ganska coolt. Ganska roligt också, men nu ska jag inte vara elak. Nej, men det var roligt. Det var jättegod mat där också på restaurangen. Nu ikväll ska jag fara iväg till Grand Haven igen. Som ligger 30 minuter härifrån. Nej, men det ligger i alla fall 30 minuter härifrån och det är lite större än Hudsonville, men jag tror inte att det är så mycket större. Men den ligger i alla fall precis vid Lake Michigan, som är, jag tror att det är USAs största sjö, men jag ska inte säga någonting för att det vore jättepinsamt om det inte är det. Men ja. I alla fall. Så det är jättefint där. Det var jättemysigt förra veckan också med campingbrasan på stranden och så. Så det blir nog bra. Ikväll vet jag inte. Vi kanske ska fara till en vän som har en campingbrasa. Han kanske ska starta en campingbrasa efter han kommer hem från arbetet. Men det är sent, så ja. Annars kanske det blir en film eller någonting. Jag vet inte så bra på att planera. Host. Nej, men jättefint ute idag. Jättefint. Igår var det jättekallt. Typ 6 grader. Sen idag har vi 23 grader och liksom bara soligt. Ingen moln. Så det är jätteskönt. Fredag. Nästa vecka blir sista veckan på amerikanska skolan. Helt galet. Alltså det är verkligen helt galet. Så det kommer nog bli sorgligt även om jag är ganska trött på skolan. Men det är klart det kommer vara sorgligt när det är sista dagarna. Betygen är väl inte det bästa, men det spelar inte heller så stor roll. Jag orkar inte bry mig för att det spelar ingen roll. Nej, men jag tror att alla utbildningsstudenter börjar bli... Ja, vi har liksom inte bytt oss jättemycket hela året för att vi kommer ju alla använda... Eller de flesta av oss kommer inte använda betygen. En del kan använda betygen när de kommer hem, men inte jag. I alla fall mer... Skulle bara uppdatera snabbt. Eller... Jag kommer inte kunna uppdatera i helgen för att jag kommer borta. Men vi får se, kanske det blir något snabbt. Men inga bilder. Så... Annars har det inte hänt så mycket. Man börjar känna, jag har 40 dagar kvar nu. Vilket är också helt galet. Shit. Det är faktiskt helt galet att man har varit här så länge. Nu börjar det nästan kännas att det kommer bli jobbigt att åka hem. Det verkar 50-50 nu. Kommer bli kul att komma hem och se alla igen. Verkligen. Helt... Ja. Men samtidigt så kommer det bli jobbigt att åka, lämna huset och liksom säga då till alla. Ja. Men jag tänker inte på det så mycket utan bara lever i nuet. Ja, men i alla fall, jag måste dra nu, packa väskan och fara till Grand Haven.
Så ni får ha det så bra. Puss och kram. Jättedålig slängkyss, men ja. Ja, men ha det så bra. Hej då.